Att Finland bedriver utrikeshandel med andra länder är självklart. Försök föreställa dig hur det skulle se ut i butikerna om Finland inte importerade varor från andra länder. Samtidigt så försöker finska staten stödja en positiv handelsbalans. Det betyder alltså att vi exporterar mera än vi importerar. Vi säljer mera än vi köper. Tyvärr har Finland ofta upplevt en negativ handelsbalans. Och det här handlar förstås om att Finland är ett litet land som är beroende av import. I den här statistiken ser vi handelsbalansen i miljarder euro och vilka år det handlar om. Och som du ser så är en negativ handelsbalans ett faktum med jämna mellanrum. Bytesbalans innebär det som vi producerar i Finland minus det som vi konsumerar i Finland. Om vi konsumerar mer än vad vi har i Finland så måste vi importera. Det kan handla om varor och tjänster, det kan också handla om pengar. Vi måste börja låna från utlandet om vi inte kan finansiera det vi konsumerar och spenderar inom landet. Och här ser vi också att bytesbalansen är negativ med jämna mellanrum. Vi konsumerar helt enkelt mera än vad vi förmår producera i landet.